Uppdatering på vattensituationen. Jo, våran granne här nere, han som bor under oss i den våningen. Han ringde till de systemen, Gestagua heter det, som har hand om det här med vattentryck och vattenförsörjningen i stan. Och tar betalt då, det är de man får fakturor ifrån. Ganska billiga fakturor ändå, men det är därifrån vi köper vattnet. De var här, han ringde in och sa så här, vi har ingen sån här depositos. Så vi har ingen vatten alls, det orkas liksom inte upp. Då var de här och skruvade lite i ledningarna där. Så nu ligger vattentrycket på här för oss. Så de fixade för våran gata här. Vi får, eller våran gata, vårat hus. Att vi får lite vattentryck igen. Så nu rullar det på bra i vattnet. Så nu kan vi duscha när vilken tid på dygnet som helst. Nu är det ju jul. Så då hänger spanjorerna upp såna här skyltar. Ser ni dem? Det är Jesusbarnet på något sätt. Lite mysigt så. Men eftersom det är jul också så har vi ju självklart pyntat med ljus och grejer här. Jättefin diod. En slinga så det lyser jättefint. Och lite grönska, sen plastgrejer som man köper. Och dagen efter när vi hade satt upp det, då kommer grannen och sätter upp sitt. Jag vet inte om de köpte det då, bara för det. Och blinkar blått, rött, gult. Som tur är så blinkar det där borta då. Ja just det, vi har en sån också. Kolla. Men det blinkar och det är någonting spanjorerna gillar. Eller kanske många i massa olika länder. Men just att det blinkar frenetiskt i massa olika färger. Det är en sån här grej som de verkar tycka om. Men hur som helst, vi har vatten. Vi saknar inte el. Och livet är rätt bra faktiskt. Alltså jag klagade ju väl inte när vi inte hade något vatten heller. Eftersom vi visste att vi fick vatten på natten när trycket kom tillbaka. För det var ju syrt då på, jag var lite otydlig om det tror jag i förra filmen. Att det var tryck från centralt. Från deras vattentorn och så vidare. Vattenreservoarer de har uppe i bergen. Men de stängde av det, eller sänkte trycket under dagarna så att det inte orkade upp då på vårat. Men på nätterna så höjde de upp trycket igen. Allt för att man ska konsumera mindre. Men om man ändå har sån här vattendeposit på taket eller nere i källaren, då är det ju ändå så att man kan använda vattnet hur som helst. Och så fylls de där depositerna på bara på taket på natten. Det vill säga konsumtionen går inte ner. För oss gick ju konsumtionen ner eftersom vi hade direktverkande vatten. Om det finns något som heter det. Så för oss, vi lärde oss spara. Våra grannar lärde sig inte att spara. Så vi sparar fortfarande på vatten. Men ja, det var väl egentligen det. Så det var trycket som minskade. Det var ju även inne på... Nej, det kanske jag inte ska berätta. Det var en story med en gubbe som blev tvungen att göra sitt behov i pissoaren på det här sportcentret, som kommunala sportcentret. Och han kom ut gråtandes och efter vi hade hört det, dagen efter så kom ju vattnet tillbaka lite mer, lite längre på morgonen och så. Men de var i alla fall här och skruva, sa han, grannen. Så nej, det är lite jobbigt här. Man inser att man är beroende av vatten och el då. Det är ju nästa grej. När elen försvinner, vad gör vi då? Solceller räcker inte speciellt länge om man inte har några. Vi har ju solcellslampor och sen värmeljus och grejer. Alltså vi är inte alls förberedda för det. Men för oss var det ju som att flytta tillbaka i husbilen. Ja, vi har lite för lite vatten. Vi kan ändå fylla på under natten så vi får vänta med att... Alltså det var inte... Oj, nu slocknade lampan här. Mitt smarta hem registrerade att jag kom innanför dörren och stänger då av sig efter 4 minuter här i hallen. Sen har jag ju en rörelsedäckare här i hallen som inte ser att jag har gått någonting här. Hur som helst, tack så mycket för att ni har tittat. Ta gärna och dela med er av era vattenbristerfarenheter för att
Våra var att vi fick köpa dunkar. Hur var era? Går det att köpa dunkar överallt? Vad var det? 5 liter för 43 cent eller något sånt där. Det är ganska bra pris. Vi kanske borde leva på vattendunkar istället. Betala för det man konsumerar direkt istället för indirekt som en månad senare. Så att vattnet tar slut fortare. Ja, puss på er. Hej då!